Ren. Renare. Renast. Ren. Renare. Renast. Ren. Renare. Renast. Ren. Renare. Renast. Undrar var man tvättar husbilar och husvagnar här i Bålsta? Renast biltvätt. Okej. Okay. Lätta lastbilar? Renast biltvätt. Okej. Okay. Mopeder, cyklar, tandemcyklar? Renast biltvätt. Okej. Okay. Så det mesta går att tvätta här uppe hos oss på renast biltvätt? Jajamensan. Okej. Okay. Våra tider kan ni ju. Måndag, fredag, 9-18. Lunch äter vi 12-13. Och ni vet om att vi vaxar, polerar, lackförseglar. Och båtar, vad tvättar man dem då i Bålsta? Renast biltvätt. Okej. Okay. Välkommen upp till oss på Renast. Välkomna till oss på poolbyggarna i Kungsängen. Vi ligger på Mätarvägen 5. Vi har nu fått in en massa nya spabad i vår butik. Spabaden är från 3 personer upp till 10 personer. Och vi säljer även swimspas för de som vill ha lite mer simutrymme. Välkomna! Välkommen till Josés ateljé. Maj månad firar vi med 15% på hela sortimentet. Er lokala guldsmed José utför reparationer, omarbetningar och egen design. Josés ateljé, Stockholmsvägen 9 i Bålsta. Telefon 0171 46 79 90. Välkomna in i butiken. Hej och välkomna till Semas däck. Nu är det dags för sommardäck som ni ser. Har jag tagit hem lite så det finns på hyllan. Vi monterar, balanserar, vi lagar även däck när du får en spik i foten. Vi har däckhotell och när du lämnar in däcken hos mig så tvättar jag dem. Så att de blir rena sina när de ska sätta sig på bilen. Vi har även finansiering, avbetalning, räntefritt. Så att det finns alla möjliga sätt att betala på. Jajamän! Perfekt. Var inte väck. Kom ner till Semans däck och service. Välkommen in till Semans däck och service. Sjövägen 4. Välkomna! Öppet hus nu den 9-10 maj på Helins Bilcentrum i Bålsta. Premiärvisning av nya Honda i30 och i40. Alla som provkör är med i en utlottning av en mountainbikecykel, hoppborg och ansiktsmålning för barnen. En robotgräsklippare till alla som köper en ny bil. Gratis hamburgare. En festhelg för hela familjen. Välkommen till Helins Bilcentrum i Bålsta den 9-10 maj klockan 11-15. Välkommen! Till körkortet, ID eller ett visum, ja det hjälper jag dig med. Du kanske vill ha en ny bild på webben, hemsidan, en film. Ring gärna fotograf Tore Dahlström 070 571 7000. Välkommen! Hej och mycket välkomna till Lyssna Neutronics. Nu kommer vi köra en jättekampanj på trådlösa högtalare. Det vill säga högtalare som du kopplar in på ditt trådlösa wifi-nätverk hemma. Här har vi en Panasonic, en modell som heter All 8. Den kostar 3790 kronor. Och köper du den för 3790 kronor, då får du lillebror på köpet, nämligen Panasonics All 3 som kostar 2990. Det vill säga, köper du den större för 3790 så får du lillebrorsan på köpet som är värt 2990 kronor. Välkommen in till Lyssna och njut så ska jag förklara hur trådlösa högtalare fungerar på ditt wifi-nätverk hemma. Välkommen! Hej och välkommen till Tore TV. Nu över till en kort notis. Det var i tisdags eftermiddag det började brinna i 3 husvagnar som stod uppställda vid skogen in till Bålsta station. Ingen person kom till skada. Det är nu våra EU-immigranter som bodde i de här husvagnarna. Polisen misstänker att branden är anlagd. I onsdags morse, ja, då hade man ett litet kick-off-möte.
Där presenterar man ett nytt rabatthäfte som kommer i höst. Bålstads bästa, vad är det här nu? Det är ett nytt stort handelsprojekt som vi startar igång med alla handlarna i Bålsta. Vi har startat upp en förening där alla företagsorganisationer är med. Och utifrån det har vi skapat ett kuponghäfte som handlar om att vi ska kunna annonsera erbjudanden till invånarna i Bålsta. Och det ska vi göra tillsammans med föreningslivet. De ska alltså sälja det här kuponghäftet. Så det projektet vi startar nu, det är ett projekt som gynnar både handeln och det gynnar föreningslivet här i Bålsta. Anders, du driver Bålsta Optik. Vad är syftet med det här nu? Syftet är att få Bålstaborna att handla lokalt i Håbo kommun. Det ena syftet. Det andra är ju att gynna ungdomsverksamheten här. Och få fart på hela kommunen och att vi ska vara lite mer glada, positiva och ja, det är syftet. När drar ni igång det här nu? Ja, projektet startar nu. Det var ju kick-off nu då, där vi försöker få in så mycket handlare som möjligt att vara engagerade i det här. Sen kommer vi lansera det här häftet på Håbo festdag i augusti. Sen kommer häftet gälla från augusti fram till den sista november i första omgången då. Och sen utvärderar vi det och så räknar vi att göra ett nytt häfte till nästa år. Hur går det till det här nu? Ungdomsföreningarna kommer att sälja det här häftet och det kommer innehålla då 64 olika erbjudanden från 64 företag. Föreningarna får 100 kronor per sålt häfte. Och vi räknar med att det ska generera cirka 400 000 kronor till ungdomsföreningarna i kommunen. Och det pengar som blir över i den här ideella föreningen kommer att användas för att delas ut till stipendier till ungdomar mellan 15 och 26 år som har gjort någonting positivt för samhället, för sig själva och så vidare. Så att det är en hel ideell förening som gynnar ungdomsverksamheten, kommunen, företagarna och sist men inte minst konsumenterna, invånarna i Bålsta. Okej, tack så mycket. Det var en liten högtidsstund för våra gymnasieelever som går på Fridegård på Valborg. Ni har ju framför er studentkampen som jag vet redan har påbörjats. Men vi har vett och etikett. Vi har studentbalen om exakt 22 dagar. Och vi har utspringet och examensdagen om exakt 36 dagar. Ungdomsstudentens lyckliga dag, låt oss få sprejdas i ungdomens spår. Än klappa hjärtat blir friska snart, och den ljusande framtiden går. Inga stormare i våra sinnen bor. Där i härliga dagar.
Många hade tagit sig ner till Gröna dalen för att fira Valborg. Valborgsnatten i Uppsala hade polisen en hel del att göra, men annars var det ganska lugnt. Räcker det med bara att kavla upp skjortärmarna? Den här gången hade man gått in i värmen. Och ni vet ju att 1 maj är glädjen och samhörighetens dag. Och jag är lite ledsen i år att körsbärsträdet har blommat ut. Vi brukar ju samlas under körsbärsträden och ha vårt 1 maj. Men i år så är det utblommat och det är lite kyligt så vi får vara inne i år. Men jag hoppas att vi ska få en trevlig 1 maj i alla fall. Ja, kära vänner, för 1 år sedan så stod jag också här och talade om att det var 136 dagar kvar till valdagen. Det var ju ett supervalår förra året och när jag stod och höll mitt 1 maj-tal så var det 136 dagar kvar till riksdagsvalet. Och då skulle vi också se om vi socialdemokrater fick ett nytt förtroende. Ett förnyat förtroende för att fortsätta leda kommunen. Och det fick vi. Och jag tackar alla som var med i den valrörelse och alla som gjorde allt man kunde för att vi skulle vinna valet. Och vi vann valet. Vi är idag det absolut största partiet i Håbo kommun. Vi fick 15 mandat. Och vi företräder över 4500 invånare i kommunen. Och det är jag väldigt stolt över. Och det är också det att vi vann valet i Uppsala läns moderataste kommun. Om man ser på rikssiffrorna. Moderaterna har 10 mandat, de missade 1 mandat och vi fick 15 mandat. Och som sagt var, stort tack till alla som har gjort ett sånt fantastiskt bra valarbete. Men så länge vi inte har 51%, så länge är ju vi hänvisade till att på något vis försöka förhandla och försöka att få ihop en majoritet. Tyvärr så lyckades vi inte. Vi styrs idag av 5 partier som har en minoritet. Vi har tillsammans med vänstern 16 mandat och de har 18 och är 5 partier. I fjol så utsåg ju tidningen Dagens Samhälle oss till en av Sveriges 54 superkommuner. Vi ligger där på 23 plats. Och det här måste vi lyfta fram. För är det så att de medarbetare vi har i våra verksamheter tycker och får höra hela tiden att det är en fattig kommun. Ja, det är klart, då känner man ju att jaha, jag jobbar i en fattig kommun. Det är inte bra för någon. Vi ska vara realister, men vi är ingen fattig kommun. Utan vi har en hög låneskuld. Det blundar vi inte för. Men det ska vi också se till att lösa. Och vi har en stark tillväxt i vår kommun. Vi vill bygga lägenheter. Ja, tack Gunilla. Jag tror jag börjar med att kavla upp armarna. Det känns som att det är läge nu. Och ni vänner, innan jag börjar prata så, när jag promenerar hit så man får ju sen tankeställare mellan varmen, men så slog det mig att jag tror att det är 5 år sedan jag var här senast, kanske 4. Jag har varit runt i partidistriktet på olika andra arbetarkommuner och hållit 1 maj-tal. Så tänker jag på den klassresa som jag faktiskt gjort. Agneta var inne på sin lite grann. Jag flyttade ifrån Finland 1970
och 5 år. Och i år så har jag haft förmånen att fylla 50 år. Jag är hyggligt frisk fortfarande och kan gå och stå. Och med detta taget och givet så känns det ändå väldigt positivt att jag har haft den här fantastiska förmånen. Att både få vara närvarande och leva i ett tryggt och säkert svenskt samhälle. Och även också få ta del av den goda välfärden som vi ändå i slutändan har. Och under 1 maj, ja, då hade det samlats många fina bilar ute i Skokloster. Märket var italienska märket. Tack för att du tog tid att titta på Toro TV denna vecka. Du kan ju alltid se den här sändningen precis när det passar dig som bäst. ToroTV.se, min hemsida. ToroTV.se på Facebook. ToroTV.se på YouTube. Och även på Instagram kan du följa ToroTV.se. På måndag är jag tillbaka i ett nytt program. Tack ska du ha. Hej då!